Välkomna till kvällens stream. Lite svårt att få igång YouTube, men nu tror vi att det lirar. Sen vi pratade sist har det varit en väldigt volatil period på börsen. Baksidan av den är att vi faktiskt ändå är väldigt optimistiska och känner faktiskt större tilltro till våra bolag. Värderingarna har gått ner, vinster och omsättning har gått upp. Så med det så tänkte vi hoppa in till den här disclaimern. Och historisk avkastning är ingen garanti för framtiden. Investeringar i fonder kan både öka och minska i värde. Och bara för att fortsätta på samma tema och förstärka det Carl säger. Vi skriver också mycket i senaste månadsbrevet att vi har sett extrema reaktioner på rapporter. Både upp och ner, mest ner. Och vi vet ju aldrig, vi kan aldrig säga när en marknad vänder. Vi vet någonting om hur. Och vi pratar mycket om en vägg av oro eller wall of worry som man brukar prata om på finansmarknaden. Men vi ska också prata om då kanske lite längre perspektiv på kristider som sådana, hur man ska tänka eller hur man kan tänka heller. Ska prata relaterat till det bäddar ju för utköp och vi har ett aktuellt sånt som vi gärna belyser lite grann. Sen ett tema som vi kommer komma tillbaka till varje sån här stream, det är ju AI, eller hur? Och det har hänt lite grann, ändå lite uppdatering som kan vara värt att beröra, som är ändå vad vi bedömer ganska positivt. Och sen givetvis också beröra lite grann om rapportperioden som är ungefär halvt igenom så här för Q3. Men, hur har det gått? Ja, tittar vi på året så är TIN Ny Teknik ner nu 8%. När vi satt här i maj var faktiskt fonden upp 12% year to date. Och det var första gången på länge som vi började känna oss lite småheta. Sen var sommaren och framförallt augusti en extremt tuff period för svenska småbolag. Vi var väldigt nöjda med Q2-rapporterna. Q3-rapporterna har också startat väldigt bra. Här nu förra veckan så hade vi en starkaste höstlovsveckan på väldigt länge. Jag tror sen finanskrisen så har det inte hänt att börsen gått upp så mycket på en vecka. Under höstlovsveckan specifikt då. Så att det har varit ett volatilt år. Lite en upprepning av förra året. Trots all volatilitet så baksidan av det myntet är ändå att vi ser större möjligheter i våra bolag. Bolagen går väldigt bra. Vi har lagt mer tid på de lite mer bevisade bolagen. Men vi känner ändå att vårt fokusområde, teknik och hälsa, är att bolagen går väldigt bra. Det tycker jag ändå är otroligt viktigt att belysa. Vi pratade om det tidigare. Samma sak gäller nu. Så att möjligheten är större. Och varför är det då? Jo, bolagen fortsätter växa med ökad lönsamhet. Och värderingarna är nu faktiskt på 10 års lägsta. Både för småbolag och i synnerhet för vårt fokusområde för TIN Ny Teknik. Kommer också prata lite kväll om vad som händer med utländska investerare och hur de ser på Stockholmsbörsen. Men det sparar vi till lite senare. Först hur vi svenska investerare ser på utländska börser. Ja, svenskar tittar på utlandet. TIN World Tech har gått mycket bättre i år. Upp 12. I maj tror jag den siffran var 19 och nu är den 12. Lite dollardopad siffra. Vi har många utländska innehav som har gått upp tack vare att svenska kronan har försvagats. Det kan säga att det stora lokomotivet har varit tech. De amerikanska big tech-bolagen har gått väldigt, väldigt starkt detta år. Det som har varit svaga har varit hälsa. Och det jag tycker man ändå inte ska glömma bort är att över tid så har hälsosektorn globalt presterat en mycket högre avkastning till lägre volatilitet än ett bredare börsindex. Även innehaven i hälsa går väldigt, väldigt bra. De är lite mer defensiva. Vi älskar den här kombinationen teknik och hälsa. Så att World Tech är en lite bredare fond än en renodlad techfond. Och överlag kan vi säga då att i det här volatila klimatet där ändå priset på pengar har gått upp avsevärt, så har vi gjort mycket, mycket färre förändringar i World Tech. För när vi gick in i den här omställningen efter covid så hade vi väldigt många globala champions som är svåra att peta omkull. I TIN Ny Teknik domineras av svenska småbolag. Där har vi ändå gjort fler förändringar och tvingats tillpassa portföljen efter det här nya världsläget. Men i World Tech så har det varit väldigt, väldigt få bolag som vi valt att avyttra. Så där tiger kanske hälsan ännu mer still då, i alla fall kortsiktigt.
Ja, och om vi sen ska rulla vidare lite grann och titta på psykologi i kristider. Så det finns ju man brukar prata om sorgprocess. Kübler-Ross var en psykolog som tyckte sig se då framförallt vid dödsbud att människor gick igenom fem faser. Och jag tycker det var en ganska lämplig metafor om man ska sträcka ut perspektivet lite grann bortom det rent taktiska. För vi upplever ju att, precis som Carl sa, att vi var lite grann inte exakt samma musik som vi såg förra hösten, men vi känner verkligen igen ackorden. Men någonstans så går även marknadsaktörer igenom någon slags förnekelse och ilska över utvecklingen som sker. Sen går man in och köpslår med sig själv och med högre makter kanske. Och nu tycker vi att marknaden är inne i någon slags depression. Väldigt apatiskt, påtaglig rädsla på marknaden. En låg likviditet och en apatisk marknad. Folk sitter på händerna och gör inte speciellt mycket. Sen ser vi också att Tina har bytt skepnad till Tara. There are real alternatives. Räntor erbjuder nu en bra avkastning. Och det påverkar att aktiemarknaden måste slåss med räntemarknaden om flöden. Men om man ska titta då någonstans rent taktiskt så kommer komma in på det lite grann. Nästa bild var varför vi tycker det kanske är taktiskt ett intressant läge. Men om man sträcker ut perspektivet och tittar bakåt, tidigare kriser, ta TMT-bubblan 2000, då tog det faktiskt 7 år innan börsen som helhet kom tillbaka till samma nivå. Stora finanskrisen 2007-2008, då tog det 6,5, men säg 7 år igen då, en biblisk cykel. Vad skulle det innebära för oss då om Tinny Teknik pikade i september 21 på en andelskurs på 255, där i dagsläget knappt 131. Om vi skulle vara tillbaka på 255 i september 2028 så innebär det härifrån en genomsnittlig värdetillväxt på 15%. Vilket faktiskt rimmar inte helt fel med, det är under den historiska vinsttillväxten vi har sett i fonden. Och det är under också långsiktig värdeutveckling som vi har sett. Men det är någonstans, om vi kan se en vinsttillväxt på 15-20% så är det väl också någon slags rimlig förväntan. Ja, vi har lite statistik på det också. Och sista 10 åren har vi snittat en avkastning på cirka 20% per år. Och det är faktiskt samma siffra som vinsterna i portföljbolagen växt med. De har också i snitt växt med 20% om året de sista 10 åren. Satt vi här för ett år sedan och var väldigt oroliga för konsumenten. Och har sett att 2023 fortsätter vinsterna att växa med 20% per år för innehaven i Tinny Teknik. Så slår man ihop de sista 2 åren, så om man inte gör någon portföljviktning utan det bara tar snittbolaget, så på 2 år så är snittbolaget i Tinny Teknik ner 50%, 5-0. Under samma tidsperiod så har omsättningen i snittbolaget växt med 42%. Och det under ökande lönsamhet och ökad marginal. Så annualiserar man den här 42%-siffran så blir det faktiskt också 19-20% per år i omsättningstillväxt. Så att någonstans så följer de här bolagen det historiska mönstret och upp 43% i omsättning, ner 50% i kurser i snitt. Det gör ändå att värderingen nu faktiskt då, vi kan hoppa till den sliden, ser lite annorlunda ut. Ja, och det här är 10 års snitt för nordiska småbolag. Och jag kan säga att utvecklingen ser på slutet värderingsmässigt ännu värre ut för våra favoritsegment. Men det är över den här 10-årsperioden, det är några unika tillfällen. Vi hade flash crash 2014, vi hade paniken runt covid-utbrottet, vi hade förra hösten. Och som sagt, nu ser vi igen då att värderingarna har kommit ner på nivåer som vi inte sett sedan finanskrisen mer eller mindre. Så att det är nu är det en annan miljö. Nu är det högre räntor, så att det kanske man inte ska förvänta sig att det här snittet är fullständigt relevant för marknaden framöver. Men skulle småbolag komma tillbaka till sin historiska värdering så skulle man se en 40% i uppgång ungefär. Så det är väl
storlekarna som vi pratar om egentligen. Och som sagt, någonstans för 2 år sedan, vi tyckte väl inte var helt omöjligt att räntorna skulle upp. Men det man alltid förvånas över är väl kanske både styrkan och hur länge räntorna gått upp den här gången. Och dessutom, som vi var inne på tidigare, vilken tid det tar för en sån här förändring att verka ut i marknaden sen också. Jag ska bara nämna det också, du hade 2-årsperspektivet, om vi tittar på vinsterna 2022 mot 2019, det vill säga ta bort hela kurvperioden, så var faktiskt vinsterna upp portföljviktat runt 200%. Och mediana var 130. Det finns givetvis outliers både på upp- och nedsidan. Men då vilket då indikerar att sista 3-årsperioden så har vi ändå sett en 30% i vinsttillväxt ungefär i snitt för portföljen. Det här lockar vi kanske fram även industriella köpare då, och vi har ju en situation i Adevinta. Alla känner till Blocket, men det här är ju Schibsted äger ju Blocket och Finn.no, och Adevinta var en del av Schibsted förut. Det var deras satsning på internationella marknader. Det var ett 20-tal länder. Nu är det mycket fokus på mer etablerade och faktiskt bevisade lönsamma marknader. Blocket-modellen är ju winner takes all. Ja, men om man lyfter sig lite i håret och funderar på vad gör Adevinta? Radannonser på nätet. Winner takes all. Den som lyckas bäst får hög lönsamhet, väldigt stora inträdesbarriärer. Och det vi sett de sista åren är att Adevinta har haft en otroligt attraktiv affärsmodell. Men de har varit lite spretiga, som Erik sa. Varit inne på 20 marknader. För 2 år sedan så snävade man av fokuset och sa att de ska satsa allt på 6 marknader. Och det tror vi är en väldigt bra strategi. Så att det som är lite unikt då nu när det är någon slags buddiskussion, det är ju som alltid, det är careful what you wish for. För att Adevinta är ett så pass fint bolag och välskött. Så att det är klart, skulle komma en absurd budpremie så blir man alltid lite mer lockad kortsiktigt. Men samtidigt då ger man bort all framtida möjlig avkastning. Så att det är ett bolag som är så pass bra så att även fast det inte kommer något bud, vilket kanske varit det sista givet, varit lite fram och tillbaka, så behöver man inte vara ledsen för det. Det hade varit ett litet microcap som hade jättetufft och om man verkligen ville sälja sina aktier, det kom ett bud, då hade man sagt hurra. Men i Adevintas fall så ska man vara helt ärlig så är det så pass fint bolag att vi nog jättegärna hade varit ganska glada att kvarstå som aktieägare. Vad som har hänt i Adevinta var att aktien handlades runt 80. Sen kom det indikationer då, bolaget gick ut och även Schibsted gick ut om att man är en del av en konsortium som tittar på att köpa upp det. Då gick aktien till 108 som högst. Så för någon vecka sedan så kom det nya bud om att man inte kanske skulle fullfölja. Då gick inte aktien ner hela vägen till 80 utan till 90. Och nu har den börjat rulla upp och nästan 104 igen. Så antingen är budet fortfarande live så att säga, att det kan bli av. Eller så har marknaden någonstans insett att 80 var en alldeles för låg kurs och att det faktiskt finns större värde i det här bolaget standalone. Så att, ja. Och tittar man då sista året så har jag faktiskt sett väldigt många norska utköp inom tech. Det är över 10 stycken nu. Så att i något perspektiv så är vi kanske då Norge lite av en förridare. Tittar på svenska kronan så är den lika deprimerad som den norska. Och vi har väl kanske varit lite förvånade över att det inte kommit fler utköp i Sverige och fler bud. Men någonstans tycker vi ändå, vare sig det blir en bud eller inte på Adevinta, det viktigaste är ändå att det visar att det finns stora inneboende värden i nordisk mjukvara. Kindred är ett sånt bolag som just nu är under special review. Det kan väl hända att man försöker sälja hela verksamheten. Kanske blir ännu bättre om man skulle börja med att sälja en del av verksamheten, göra en 2-stegsraket. Det är väl lite extra specialspan där. Ja, men jag tycker de har ju försenat sin rapport till 29 november för att ge sig själva tid och för att någon gång måste man ju berätta på vad man tänker göra efter sin special review. Att inte ta ett beslut är också ett beslut som vi lärde oss av förra finska premiärministern Sanna Marin. Och man kan tänka sig att de steker i USA. Man kan tänka sig att de säljer Relax Games till exempel.
Man kan tänka sig många olika saker, men att det ska hända någonting, det tror vi. Men jag tror kanske inte att hela bolaget kommer att säljas. Det finns ett fåtal köpare som kan genomföra en sån grej. Och skulle de då till exempel sälja ett Relax Gaming, som ändå inte är kärnverksamhet, så tror vi att det hade passat till exempel väldigt bra in i Evolutions portfölj. Evolution håller på med distribution. Där tar man ungefär 30% av värdet för att distribuera en digital produkt. Det paradoxala med digitala tjänster är att man måste också ha en distributör där, precis som med fysiska. Så någonstans så Evolution själva vet nog mer detalj om det finns en god industriell logik. Men vi kan bara konstatera att Relax är en av världens största distributörer av slottar. Evolution har haft det lite kämpigt på RNG-benet, det som inte är live-casino. Så att någonstans, givet deras gigantiska kassa, som faktiskt inte kanske är helt rätt värderad heller, så kanske det är bättre att sätta den kassan i arbete. Antingen dela ut mer pengar eller köpa ett Relax. Så att det är en sån industriaffär som troligtvis hade varit väldigt värdeskapande för Kindreds aktieägare och kanske också för Evolution. Men där måste man vara en riktig industrinörd. Devil is in the detail. Det är svårt för oss att sitta här på sidlinjen och säga om det hade varit helt industriell logik eller inte, om man ska vara helt ärlig. Och du flög förbi en fråga på chatten om bolagen har hunnit anpassa sig till det här högre ränteläget. Och det är väl lite grann, det är inte bara bolag som kan bli uppköpta. Vissa av våra bolag i portföljen har ju vuxit via förvärv och gjort det med stor framgång, några av dem. Och det är klart att de möjligheterna blir mindre med högre räntor och en egen värdering som är mycket lägre. Så att det är inte helt uteslutet att några av dem kan fortsätta växa via förvärv, men det krävs ju en helt annan disciplin som vi är inne på här. Och till exempel en sak som vi har blivit extremt allergiska mot är ju ändå bolag som måste ta in kapital. Och bolag som har tagit in kapital på ett dåligt sätt, det är ändå en konsekvens av den här högräntemiljön. Att ta in kapital i en ny emission som en företrädare kan bli extremt dyrt och i princip nästan ta bort väldigt stora värden för befintliga aktieägare. Så att de innehav vi har, de flesta har nettokassa. Det är egentligen bara 3 av 50 innehav i ny teknik som har någon slags betydande nettoskuld. Så på så sätt så tror vi att de är mindre räntekänsliga. Vi har ju nu gått från 75 till 50 innehav. Och många av dem som vi har avyttrat är bolag som vi ändå tror har svårt att på egen hand anpassa sig till det här nya ränteklimatet. Så att egentligen, har ett bolag problem med stigande räntor, så är det enklaste beslutet det är att byta bolag. Än att försöka påverka bolaget eller hoppas att de ska lösa det själva. De bolag vi har kvar tycker vi sammantaget som grupp verkligen kan fortsätta och leverera aktieägarvärde i en högräntemiljö. Men trots allt så är det stökigt. Man märker det är högre geopolitiska risker. Det är svårare för vissa länder att växa BNP och få budget att gå ihop. Och jag tycker väl, givet den här högräntemiljön, så det jag går kring och tänker den största svarta svanen skulle vara om USA skulle få riktiga problem med att finansiera federal verksamhet. Det är väl egentligen den enskilda punkten, förutom kanske Taiwan som är sån där som man ibland går och har lite dåligt att sova över. Men under tiden så växer bolagen vidare och världen växer vidare och innovationen står inte still. Och inte minst gäller det här då AI som vi har lite särskilt fokus på. För ny teknik så är ju AI något som indirekt är positivt till bolagen. För mer innovativa bolag kommer lyckas snabbare. Tycker man bara tänker lite nu på ett Midjourney eller ett OpenAI. Allt går väldigt, väldigt fort nu inom AI. Det går inte i dagsläget att veta vem som blir den slutliga vinnaren eller förloraren. Så det gäller att fortsätta vara nyfiken, fortsätta läsa allt som kommer. Till och med för oss är det svårt att hänga med, även fast det lägger väldigt mycket tid på det. Men om man tar det ett H&M, det tog väl ett 50-tal år att nå ett rörelseresultat på 15 miljarder kronor. Eller om det var 70. För Evolution Gaming tog det väl 10 år att gå från 0 till 15 miljarder SEK i EBIT. För ett OpenAI eller ett Midjourney kommer säkert gå fortare. Vi tror ju verkligen att AI-trenden och framförallt generativ AI är en sån datapunkt som visar att digital innovation går fortare och fortare. Det gäller att vara paranoid. Det gäller att träffa sina bolag ofta. Och när man hittar någonting som faktiskt förändrar världen, då måste man våga sig tiden att läsa på så mycket man kan. Och vi tycker fortfarande, om vi tittar på vår egen verksamhet, det är bolaget World Tech, där vi faktiskt har direkta AI-vinnare som troligtvis kommer tjäna mest pengar på det kortsiktigt, blir nog ändå Microsoft.
I snitt har man en Microsoft 365-licens så betalar man någonstans kring $36 per användare. Den här månaden så kommer de att lansera Copilot som vi ändå hoppas blir mer av en revolutionär förteelse än kanske Adobe Firefly som har varit lite blandad mottagning hittills. Copilot kostar $30 till per användare. Microsoft är ett bolag som i dagsläget har en EBIT-marginal, jag tror det är på 42 eller 43 procentenheter rullande 12. Och sista rapporten var till och med över 42. Det är ändå en ganska annorlunda prispunkt. Det är svårt för oss att säga om hur många av deras användare globalt så kommer vi ha Copilot. Men buzzet är väl ändå att jag tror att det blir kanske den viktigaste datapunkten inom 12 månader att hålla koll på. För att förstå hur man kan ta generativ AI och allt som sker om det och faktiskt kommersialisera det. Så att ha koll på Microsofts rapporter nu och nörda ner sig i hur många företag som väljer att ha Copilot-licenser till sina anställda för att öka produktivitet. Det tycker jag faktiskt är den mest intressanta datapunkten just nu. Om man tänker kommersiellt och inte flummar iväg och funderar på vad kan det här sluta om 15 år och tro att likt Elon Musk, vi kanske inte ens kommer behöva jobba om vi har sån tur. Men om vi ändå ska flumma lite då, så är det stora takeaway långsiktigt är ju produktivitet. Så brett för alla som tar till sig de här verktygen kommer kunna jobba mycket, mycket bättre. Och de facto, innovationen accelererar och vi kan växa utan att tära mer på planeten. Det är väl det stora så här visionära bitarna som fortsätter vara väldigt intressanta. Och någon slags tanke där kring amerikanska techbolag. De har ju gått starkt år. Och det tycker vi är av rätt anledning. Det är bolag som trots det klimatet fortsätter att växa snabbare än den breda ekonomin. Och gå tillbaka till Microsoft som är största innehav nu i TIN World Tech. Microsoft är stora. De är dominanta. I år och förra året så lägger någonstans $38 miljarder på utdelning och återköp. Bara det är en ganska imponerande siffra. De har då en marginal på över 40%. Och nu i sista rapporten som kom för någon vecka sedan, de har brutit räkenskapsår, så deras Q1-rapport, så växer de ändå rörelseresultatet med 24 procentenheter. Det är otroligt imponerande. Och det har man inte på grund av kortsiktiga prishöjningar. Utan vi tror ju ändå, om kollaborativt arbete har varit något som har fått Microsoft att bli en nettovinnare, om Teams har varit något som har fått Microsoft att bli en nettovinnare, så lyckas man med Copilot så är det ju verkligen något som skapar sådana inträdesbarriärer att det blir lite svårare till och med för ett företag som kanske har Google eller någon annan typ av konkurrent till Office-paketet och så vidare. Så att någonstans det är väldigt svårt att se vilket bolag som i dagsläget skulle peta bort ett Microsoft från tronen. Facebook, de andra fangbolagen, så vid slutet av dagen så tycker vi ändå att Microsoft-rapporten var bland de starkaste av rätt anledning. Men kikar vi då på TIN Teknik som är kanske lite mer komplex och lite mer dynamisk i sin struktur, så har vi ändå ett mycket högre fokus på vad vi kallar för kassaflödesmaskiner än vi någonsin har haft. Jag har alltid sagt att över 90% av portföljen är lönsamma bolag och det fokuset har vi snarast bara förstärkt. Det når ett fåtal bolag här som har försvunnit sedan förra gången vi visade den här bilden. Det är Vostok VNV. Det är Viaplay. Sista slatten. Majoriteten var ju sålt innan den stora katastrofen som skedde här i våras. Även lilla Xbrain finns inte längre i portföljen och inte heller Stillfront. Det kan jag säga om alla de här 4 bolagen vi har avyttrat, så är det bolag där vi antingen tyckt att bolaget självt har fått problem. I Viaplays fall så hade vi lite svårt att se. Finns ingen stark entreprenör som heter Embracer. Bolaget fick enorma problem. Vi tror fortfarande att den här nyemissionen som kommer radera ut väldigt mycket värde för nuvarande aktieägare. Och ett institutionsägt bolag. Så för oss var det för svårt att se vem skulle vara den drivkraft som tog dem tillbaka till någon slags vinnarposition. Tar man ett VNV Global eller Xbrain så har vi hittat bättre kandidater. Vi tycker att våra kassaflödesmaskiner, även på de här nivåerna, så har vissa lönsamma bolag gått ner lika mycket som olönsamma bolag. Och då tycker vi att det kapitalet gör ett bättre arbete i några av våra free cashflow-vinnare. Stillfront, samma sak.
Vi tycker att ett Paradox Interactive är mycket mer attraktivt. Mobilspel är svårt. Så att någonstans så har vi ändå andra kandidater inom sektorn som vi tycker gör ett bättre jobb. Så att det handlar alltid antingen om att bolaget självt har problem eller att vi har en för hög alternativkostnad för att vara kvar. Så att fortsätta fokusera på de här bolagen som verkligen är riktiga kassaflödesmaskiner. Oavsett om räntorna går upp eller ned så tror vi att det är bäst strategi uthålligt. Sen finns det då en liten grupp med investeringsfas. Det vill säga bolag som har en lönsamhet men som kan ha skuldsättning och som inte riktigt har bevisat sin förmåga att generera kassaflöden. Och där är ju där vi har sett de kanske största nedgångarna och mest volatila rörelserna på resultat. Och det som är intressant är ett bolag som inte var med i portföljen, som tillhör den här kategorin, är ju Storytel, som fick en väldigt stark positiv respons på en bra rapport. Och det visar någonstans på vilken potential det finns, eller hur utbombade de här är och vilken latent kraft det finns i det här bolaget om de visar på bra siffror. Och på det temat kanske vi ska titta lite hur rapportperioden har sett ut så här långt. Ja, och om man börjar med de 3 bolagen, 3 frågor att sätta in av. Embracer, Cint och Sinch. Så rapporterade Sinch idag. Ja. Och likt Storytel, den var upp i alla fall mer än 20% den dagen. Så var Sinch upp mycket idag. Någonstans kring 20%. Jag har suttit där i studion lite för länge, så vi hann inte se stängningen. Men varför var aktien upp så mycket då? Ja, man sa väl att organisk tillväxt var minus 2%. Men man visade då 600-700 miljoner kronor i fritt kassaflöde efter capex. Rullen 12 så har man nu fritt kassaflöde efter capex på någonstans 1,3-1,4 miljarder kronor. Så innan dagens rapport så var free cashflow yield någonstans kring 10%. Det är väldigt, väldigt högt. Så att trots låg tillväxt och att man visar kassaflöde så studsar aktien väldigt mycket på en dag. Det fick vi inte se i Cint-rapporten. De visade fortfarande på att de inte har något fritt kassaflöde. Så att kassaflöde, det är otroligt viktigt. Och Sinch, trots att de har haft problem, så har vi sett oss i stora insynsköp. Och ändå en strategi som är görbar. Så att det är ett litet innehav. Mindre än 2%. Och det är givet den finansiella risk som finns. Skuldsättningen har nu gått från 3,3 gånger ebitda till 2,2. Och nu har det varit mycket snack om att de ska komma med nya finansiella mål. Och om det är något vi hade hoppats på, det är att man går ut och säger att vi kommer köra vidare med lite lägre skuldsättning än vi haft historiskt närmsta 2-3 åren. För någonstans kanske det här är första steget att komma ut en förtroendekris. Så nu när de ska göra ett ganska omfattande omstruktureringsprogram så hade vi föredragit att man sa vi kör på lite lägre skuldsättning, är lite försiktigare än normalt och sen när vi har kommit förbi den här restruktureringsfasen och är tillbaka i tillväxt, då kanske vi kan få ner på förvärv igen. Så att tycker ändå de har gjort det var ändå en bra rapport och en bra rapportreaktion. Och på temat rapporter då, här har vi samma bild fast med lite pluppar, grönt, gult och rött. Och vad vi menar med grönt är då bättre än våra egna förväntningar. Gult är ungefär som våra förväntningar och rött sämre än våra förväntningar. Vi frågar hur ser ni på Lime? Det är en grön plupp i vår värld, den rapporten, och i en lång rad av liknande gröna rapporter. Det är inte världens högst växande eller mest växande bolag, men de växer sin ARR. De har ju en blandad affärsmodell där dels SaaS, dels tjänster och implementation, och de håller, som de själva säger, kunderna i handen under processen. Så att vi gillar verkligen Limes utveckling även detta kvartalet. Och vi ser här på bilden, ledsen om någon är färgblind, som de skriver i chatten, att relationen mellan de gröna och de röda, det är så 11 gröna och 3 röda hittills i rapportperioden, och det visar någonstans att bolagen generellt sett och inte minst uppe bland kassaflödesmaskinerna fortsätter att gå väldigt, väldigt bra.
Ska vi kolla på de röda mot de gröna ratio sista 68 kvartal, så kan vi också säga att den här omställningen från 75 till 50 innehav, så har det blivit färre och färre röda plumpar i protokollet. Så att tittar man på de 25 bolag som vi har avyttrat gott de sista 2 åren, och det var faktiskt en omställning vi började för ganska länge sedan, så har de gått mycket, mycket sämre än den portfölj som kvarstår. Så att det har varit tuff period kortsiktigt. Finns inte så många andra fonder här i Sverige som har samma fokus som vi har. Och vi är i alla fall ändå glada att vi har gått markant bättre än den enda andra fond som har samma fokus som vi har sedan start. Så vi kämpar på, det går bra för bolagen och den här omställningen, det kanske inte är något som syns lika mycket heller när börsen går ned. Det är ingen som bryr sig lika mycket om hur mycket de här ankorna någonstans paddlar under vattnet. Så att den underliggande sundhetsnivån i portföljen, för oss så är den otroligt viktig, och vi lägger väldigt mycket tid nu på att träffa bolagen, både de som går bra men även de som är ifrågasatta. Sen är det så att har ett bolag problem så tar det alltid exponentiellt lite mer tid. Då måste man anstränga sig lite mer. Då går det inte bara att slänga in dem i byrålådan. Novo Nordisk, vi har lagt mycket tid på det i år, men det kräver ändå mindre analyskraft än att kolla till exempel på ett Sinch. Ja, kikar vi på topp 10 i Tinnu Teknik. Börjar uppifrån. Novo Nordisk har ju haft ett fantastiskt år. Det är ett otroligt stabilt och växande bolag. De har hittat en fantastisk nisch med egentligen samma grundsubstans som de har för diabetes och nu för fetma då, obesitas. Växer ju kanske onaturligt mycket i år. Men kan ha stora möjligheter att fortsätta växa även 2024-2025 över 20%. 650 miljoner människor i världen lever med fetma. Och bara kanske 1-2% får behandling med de här typerna av läkemedel idag. Så vi tycker väl att mycket prat på marknaden om Eli Lillys konkurrerande produkt. Är den bättre, är den sämre? Det spelar liksom ingen roll. Det är ungefär som det kanske är som om man har en restaurang på ena sidan gatan och det slår upp en mitt emot. Det kanske blir som en magnet som driver, som ökar awareness ännu mer kring de här produkterna. Så att det finns plats för dem båda. De kan tillsammans utveckla den här marknaden och ha en väldigt, väldigt stark plattform. Och jag gillar särskilt det här att vi minns ju från 90-talet och framåt statiner, alltså blodfettsänkare, har ju blivit kroniska behandlingsmetoder och omsättning för de typerna av läkemedel på över 10 miljarder dollar årligen. Och det visar sig att det funkar väldigt bra. Viktminskningen blir väldigt god, men slutar man ta de här läkemedlen så går man upp i vikt igen. Så det kan bli en kronisk behandling även för Wegovy och Ozempic. Och några datapunkter då. Det är ju historiskt det vi kallat Novo Nordisk våran kvasikassa. Men sista året, i och med TikTok, världens mest TikTokade medicin någonsin. Vi har träffat bolaget de sista 15 åren, varje kvartal. Så har vi faktiskt sagt att det är inte längre någon kvasikassa, utan det är verkligen ett kärninnehav. Jämför man tillväxten mellan Novo Nordisk och Evolution i år, så växer Novo Nordisk mycket mer. Tillväxtinvesterare brukar gilla att prata om Rule of 40. Att marginal plus omsättning ska uppgå till 40%. I Novo Nordisks fall så växer man i år då med 36% topline och har en marginal på 42. Så 36 plus 42 blir mycket, mycket högre än 40. Närmsta åren så kommer man inte kunna växa 36 varje år. Men som Erik säger då, kring 20 så förräntar man ändå sitt eget kapital i väldigt hög takt. Tar man då GLP-1 som är deras viktigaste nisch inom diabetes. Så i dagsläget har man en världsmarknadsandel på 60% och det omsätter 30 miljarder dollar. Vissa tror att inom 5-10 år så kommer den 30 miljarder dollar gå till 150. Och ifall deras andel då går från 60 till 40, så hellre 40 av 150 än 60 av nuvarande. Så det är ändå ett bolag som är otroligt duktiga. Fantastiska produkter. Väldigt duktiga på kapitalallokering. Otroligt duktiga på bolagsstyrning. Nordens mest kvalitativa bolag. Värderingen nu är högre än på länge. Så att då gäller det att ha laserfokus på hur mycket man kan växa sitt Fetma-franchise närmast kommande 2-3 år. Vi gillar verkligen att följa deras Reddit-tråd.
Ibland när man läser aktieanalyser kan de vara lite endimensionella. Det är svårt att förstå vilka som använder de här produkterna, hur de mår. Och jag tycker ändå att när man läser på Reddit och försöker läsa vad alla personer skriver, så får man en mycket mer nyanserad bild, för att det funkar faktiskt inte för alla. Det är ändå en del som har mycket biverkningar. Och just där, de som slutar använda lite blandade budskap ifall man kan hålla vikt eller inte. Men vid slutet av dagen så känns det ju som att bara på de här siffrorna man kom med kring hjärt- och skärsjukdomar. Man gjorde en 5-årsstudie på 17 000 friska och visade egentligen att deras preparat har bättre effekt än statiner på risken för hjärtattack. Bara den faktorn stöder väl ändå att det här kanske blir ett väldigt kroniskt läkemedel för stora patientpopulationer. Vad gäller sidoeffekter så är de ändå markanta, så de ska man ha i åsikt. Men man får inte glömma att Novo Nordisk, nu är de största i världen på den här typen av läkemedel. De har också ganska många produkter i pipeline där man vill vidareförädla det här. Så att det är nuvarande produkt och det kan ju också då förändras över tid. Om vi tittar på Evolution så växte de 20% i Q3 och det negativ valuta så exklusive det så underliggande 27%. Det är ju mindre än de här 30 plus som vi har vant oss vid de senaste åren, men någonstans i de stora talens lag går ju inte att undvika helt. Så att vi tyckte det var helt okej, eller väl i linje med våra egna förväntningar. Någonstans så ser vi att concurrent users fortsätter växa på ett väldigt, väldigt bra sätt. Marginal över 70%. Fortsatt väldigt starkt kassaflöde och någonstans så även om vinst eller skatten kommer att normaliseras till den här globala minimiskatten runt 15% på några års sikt, så erbjuder den väldigt bra värde även framöver. Gör man en liten hedersanalys då och jämför Evo med H&M, så kan man konstatera att Evo har väl ett börsvärde kring 210 miljarder kronor sista jag kollade. H&M har mer än så, kanske 260-270 miljarder SEK i börsvärde. Evo kommer 2024 att göra ett större rörelseresultat än hela H&M på 16 000 anställda. H&M har 160 000 anställda. Så det är också 1/10 så arbetsintensivt, trots att det här är mjukvara som möter hårdvara i produktion. H&M växer kanske 2-5% organiskt. Evolution kommer inte fortsätta växa 30%, men skulle de bara fortsätta växa 20% per år, så likställer man det med H&M och båda har egentligen samma P-tal. Ja, men då får du väldigt mycket framtida tillväxt gratis Evolution. Så att det är ett sätt att se på det. Att man får väldigt mycket framtida tillväxt Evolution gratis när EV/EBIT är någonstans 16 gånger. Vilket är det lägsta vi sett då sen börsintroduktionen. Vi kommer fråga här om hur det ser ut för Symbionics, så det kanske vi kan hoppa till plats 4 då med verksamhet i Tel Aviv. Surgical Science. De har... Ja, vi har lyssnat med dem. De säger själva att det är business as usual i någon mening. Även om självklart personalen är påverkade av det som händer. Men de opererar normalt. Det går att flyga in och ut och går att flytta grejer. Så att någonstans så bör inte konflikten med Israel ha någon materiell påverkan. Det har påverkan på är den israeliska shekeln, valutan. Och Surgical Science har ju då 40% av sina kostnader i SEK och 40% i shekel. Och någonstans en stor andel av sina intäkter i dollar. Så att de är en väldigt kraftig vinnare på ren valuta för närvarande. Så att så länge de kan fortsätta verksamheten, så kortsiktigt så är det väl positivt då kanske för de rapporterna. På något perverst sätt. Men sen är det svårt att veta då, även fast man går till jobbet. Vi läser det vi kan, försöker prata med bolaget, men det är också svårt att sätta sig in i deras perspektiv, de som sitter och jobbar där. Är det lika kul att gå till jobbet om det är stökigt och så vidare? Säkert är det någon anställd som är reservare och är liksom inkallad igen. Men Surgical Science, man ska inte glömma då, de har ju en världsmarknadsandel på mellan 60-80%. Mjukvara till robotkirurgi. Det är otroligt starkt. 2% av alla världens operationer görs via ett robotkirurgi-ingrepp. Alla channel checks vi gjort visar på att den siffran växer väldigt snabbt.
Och vi tycker väl man vill inte kolla på 2030 eller 2028 för att bli exalterad. 2026 så säger de själva, vi ska omsätta 1,5 miljard SEK. Vi ska ha 40% marginal. Och räknar man lite på nuvarande värdering så tycker vi att det är ett mjukvarubolag som växer snabbt, hög marginal, god lönsamhet, fina kassaflöden och möjligen då lite lamp ifrån kvartal till kvartal. Q2-rapporten var väl ändå svag. Vi tycker inte den var katastrofal. Däremot fantastisk vinstväxt. Men vi tyckte kursreaktionen var katastrofal. Så att, lite spännande nu. Rapport på torsdag. Vi vågar väl inte säga bu eller bä. Men vi tycker att det är ett välskött och bra bolag som gör rätt saker. Och det brukar betala sig över tid. Om något har man väl lärt sig att man får ganska mycket betalt för att ha lite is i magen när det är välskötta bolag. Man får ganska dåligt betalt för att ha is i magen när man hittat fel bolag. Yeah. Ett Aselio eller vad man nu har. Men Surgical är ett lönsamt och växande bolag. Det ska vi inte glömma. Hoppar vi tillbaka en plats då till nummer 3, Paradox. Det är ju ett kanske bolag som har, vi brukar säga att de har en väldigt okomplicerad men ändå ganska svår uppgift. De har 20-25 miljoner trogna kunder och allt de behöver göra är att skapa tillräckligt bra spel, så kommer den här kundgruppen att köpa allt de producerar. De har ju nyligen då lanserat ett viktigt spel, en uppföljare till deras mest säljande titel, Cities Skylines 2. Och det var ju en dramatisk lansering får vi säga, med lite performanceproblem. Vi kanske kan hoppa in och visa något från TIN Analytics. Och det man kan säga var att allt såg ju väldigt bra ut inför lanseringen av Cities Skylines 2. Och sen så började man snacka en vecka innan lansering, Colossal Order, och sa att man inte nått den performance man vill med titeln och att det är något man kommer att tvingas jobba med efter man släppt den publikt. Men att de kände att det var rätt beslut att släppa titeln. Blev väldigt mycket fokus då på performance issues, kortsiktigt. Och den kvällen titeln kom och den dagen så gick kursen otroligt dåligt. Vi läste väl alla mäklarkommentarer som fanns. Och man kan konstatera att de här mäklarkommentarerna var väldigt endimensionella. Och folk började prisa in att Cities Skylines 2 skulle bli en katastrofal lansering. Så såg det ut där och då. Vi satt och kollade i TIN Analytics och såg att siffrorna såg väldigt bra ut inför lansering. Men vi såg också att det var bara 28% upptumme samma dag som man hade släppt Cities Skylines 2 på Steam. Vilket även för ett Paradox, om man tittar på Stellaris eller CK3, så är det en väldigt, väldigt svag siffra. Och ibland så säger jag inte en siffra allt. Så att 28% upptumme, det gjorde väl ändå att jag i alla fall blev så pass nervös. Att jag var tvungen att köpa titeln och spendera 8 timmar första kvällen fram till 4 på morgonen med att spela den. Och jag spelade titeln på 3 olika datorer, på kontoret och hemma på 2 olika. Och jag hade inga performance issues alls. Ett av mina GPU var 6 år gammalt, 2080 Ti. Och det gick hur bra som helst. Så att någonstans 28% upptumme. Det gäller att inte bara köpa en datapunkt, utan måste man liksom gräva och försöka ställa sig frågan, är det rimligt? Och vårt konstaterande var att ja, performance är inte perfekt, men det är inte katastrof. Och sen så gick det ett par dagar och det verkade vara väldigt mycket review-bombing. I dagsläget så börjar tumme upp närma sig 56-57% på Steam. Och då har man bara släppt en eller två stycken hotfixes, vilket har löst någon enstaka performance issue. Men vi tror väl och har tillit att Colossal Order kommer komma ut med fler patchar kanske än Starbreeze närmast kommande 2 månader att lösa de här performance issues. Så vi tyckte att det var en okej och bra lansering. Och veckan efter träffade vi bolaget när de rapporterade Q3. De sa också att det var en bra och stabil lansering. De är nöjda. De kunde ha haft en kioskvältare som sålde mycket, mycket mer än budget. Det har de inte gjort, men det har varit i linje med budget. Och det tyckte vi kortsiktigt att aktien inte prisade. Så att någonstans ett väldigt stort innehav i fonden. Det var årets viktigaste produktlansering för Paradox. Och när vi hittar en siffra i Analytics, ibland så då tvingas man lyfta lite mer på täcket. Det är inte alla titlar som vi spelar 8 timmar samma dag som de kommer. Men vi var ändå lite oerhört nervösa. Och känner ändå att det är en bra titel. Mod kom inte på release. Men det är nog en titel som kommer kunna ha väldigt mycket bra innehåll och sälja väldigt bra i många år framöver. Det är ändå så vi känner just nu. Vad betyder den här bilden då?
Ja, det vi kan konstatera var liksom att de hade ändå 2-3 dagar när de låg väldigt högt på Steam-listan. Det tyckte jag var ändå liksom, om man jämför med andra titlar vid lansering så var det liknande siffror. Det kan jag också konstatera är att den höll sig på topp 5 längre än ett Payday 3. Men kanske inte var den viktigaste som var liksom rank, utan någonstans så blir ändå tumme upp att den nu börjar närma sig 60%. Det betyder nog mer för försäljningen närmast kommande 6 månader. Återigen, att komma med de här siffrorna till bolaget och diskutera sådana här frågor och de själva säger, ja, ranken är självklart viktigt för försäljning första veckan, men någonstans om våra kunder är nöjda, då kommer det bli mer word of mouth, de kommer köpa mer DLC, och nu när tummen upp börjar närma sig 60% så känner vi ändå lite mer lugn och ro att, ja, Stellaris, där tog det ännu längre tid, det tog ett helt år innan man vände skutan. Här så tror vi ändå att det kommer bli bra försäljning och liksom, så vad all data säger ändå att ja, men det är en okej till bra lansering. Det är ingen katastrofal, men det är heller inte mycket bättre än vad de själva trodde. Och kanske är det tillbaka till att alla Paradox-spel är egentligen, ska man bedöma över någon slags yta under kurvan under en 7-årsperiod. Igen den här bibliska cykeln då. För de håller väldigt länge och de lever ju på en DLC-modell där de hela tiden ger ut mer innehåll över tiden. Och vi känner hög säkerhet att det här kommer bli en bra titel för Paradox över tiden. Kommer frågor här om BioGaia, fin rapport. Nu har en ny vd. Jag håller med, det var en jättefin rapport. Däremot ska man säga att det var kanske lite lageruppbyggnad, vilket man flaggar i rapporten. De var ju så bra att de till och med var tvungna att göra en positiv vinstvarning då den 17 oktober. Men någonstans det viktiga här, ny vd, ja, vi har inte träffat henne. Bolaget är väldigt nöjda som mycket som frågeställaren säger att vi tror på pappret att det kan vara en utmärkt person. Vi har varit i kontakt med bolagets ordförande som är översvallande positiv, vilket kanske är naturligt, men vi är beredda att tro honom på orden och se fram emot att träffa nya vdn och se vad, om något hon vill göra med den här verksamheten, om de gör någon förändring. Hon har en bredare erfarenhet än Isabelle, som var ju mer av en ren marketing consumer individ. Nya vdn som jag glömt namnet på för tillfället har också den vinkeln, men har också en helt annan expertis kring life science och forskning och hela den biten av BioGaia som är också väldigt viktig. Theresa Agnew, ja. Yeah. Om vi då hoppar till World Tech så har vi surrat lite om Microsoft här. Med ett annat bolag som kom med en stark rapport för faktiskt Nintendo. Om man tittar förbi siffrorna och bara funderar på vad de gjort den sista tiden, så kan vi konstatera att sista Super Mario-titeln otroligt starkt på Metacritic. En av de titlar i år med absolut högst genomsnittsrating. Så ett bolag som har producerat kvalitet i många, många år. Vi tycker det är också lite kul när det är oss i Super Mario-filmen som kom. Bäst säljande box office i år är Barbie. Jag försökte kolla idag, ungefär 1,4 miljarder dollar tror jag i ticket revenue. Och Mario är nästan på väg förbi nu, 1,3 miljarder dollar. Så att de är 2 year to date. Mycket bättre än Oppenheimer. Återigen måste ändå vara den bäst säljande tv-spelsfilmen någonsin. Jag har inte hunnit se den än. Jag har tvingats spendera för mycket tid med City Skylines 2. Men även siffrorna var ju väldigt starka. Verkligen. Guidar upp för helåret som slutar då i mars 24 och togs väldigt väl emot Japan har väl startat nu, men det var ju kom i morse svensk tid. Ett annat bolag här på topplistan som jag tycker är lite extra kul att snacka om, det är Nemetschek. Finns i båda fonderna och det är ett tyst bolag som gör 3D-mjukvara, mycket för bygg- och designerbranschen. Konkurrent till Autodesk
som faktiskt också är ett innehav i TIN World Tech. Vi har båda hjärtarna. Och Nemetschek, de befinner sig lite samma sits som Sectra. De är mitt i sin omställning från licens till att bli ett riktigt SaaS-bolag. Det är ett bolag som växer lite långsammare nu på grund av den här omställningen. Och vi känner väl för 1-2 år sedan att de här investerarna fattade inte riktigt att Nemetschek var inne i den omställningen. Nu när vi tittar på värderingen och hur det går så börjar folk förstå att den underliggande tillväxten är högre än de rapporterade siffrorna. De kom en Q3 nu som de själva tyckte var väldigt stark i ett tufft affärsklimat. Och det är ett bolag som ändå har då 30% marginal. Växer i år har de guidat för 68%. Men i lokal valuta 12% i Q3. Så en väldigt stark siffra om man jämför med den globala marknaden där många av de här, framförallt då arkitekterna har haft det väldigt tufft och försöker dra ner på sina mjukvarukostnader. Så lyckas ändå Nemetschek att växa 12% i local currency Q3. Så att det har varit ett av våra absoluta favoritbolag bland europeisk mjukvara. Och till skillnad från Autodesk så lite mer av den här vinsten kommer faktiskt till aktieägarna och försvinner inte på vägen. Så att tittar man på net income och på utspädning och på optionsprogram så rankar också Nemetschek väldigt, väldigt bra mot de amerikanska mjukvarubolagen. Så mycket stark rapport, även den var upp väldigt, väldigt mycket på rapportdag. Och det är alltid kul att ändå få några bevis på att det går bra även i dessa skakiga tider. Yes, och Straumann, ett annat sådär en stabil hjälte i portföljen som faktiskt i Q3, de släppte bara försäljning per Q3 men den accelererade då från Q2 och var över 10%. Tror det var 11-12% i Q3 isolerat. Och är på väg att lägga ytterligare ett väldigt, väldigt stabilt starkt år bakom sig. Med kombination av god tillväxt och väldigt höga marginaler. Och Straumann är ju vårt enda schweiziska innehav. Både aktien och vinsterna har gått som ett schweiziskt urverk. Otroligt välskött bolag. De är topp 3 i världen vad gäller dentalimplantat. De har växt väldigt mycket nu på osynliga tandställningar. Och vi märker ju att instegsbarriärerna är faktiskt högre i just dentalsektorn. Många kanske känner till Lifco. De har visat otroligt fin tillväxt och marginal i sin dentalbusiness. Och samma sak gäller Straumann. Det känns på något sätt som en väldigt konsoliderad bransch, något av ett oligopol. De är på tandställning inte störst i världen, där Invisalign störst och Straumann är nummer 2. Men tittar man på Europa och dentalimplantat så är det svårt att slå om på fingrarna. Så att ett bolag som växer inte 20 eller 30, de växer 11, 12, 13 men som ett schweiziskt urverk. Så faktiskt en riktig vinnare i dessa bistra tider. Därmed ska vi kanske fokusera mer hårt på frågor då. När tror du att GTA 6-trailern kommer? Ja, vi försöker följa när den kan komma och det känns som att varje vecka känns som att GTA 6-trailern ska komma. Tittar man på Take-Two Interactives guidance och det de sagt så tror väl många nu att man siktar på att släppa GTA 2025. Annars är det svårt att se hur man ska uppnå den finansiella målsättning som man släppt. Så 2025 blev gissning och här i november i år så känns det för 10:e gången i rad som att det kanske är en GTA 6-trailer på väg. Men snart så tror jag just vad gäller att förutspå GTA 6, det har inte varit min styrka historiskt. Nej, det känns som att den kommit flera gånger. Kommer Weekend med ny musik? Ja, det vet vi inte heller. Det är väl ungefär... vilken är din favoritfilm då? Bara all time kanske det är Blade Runner trots allt. Jag vet inte, Inception är ju också en väldigt kul. Interstellar, det är den typen av filmer jag gillar. Sen fick jag en fråga där, vad vi lärt oss från 2023? Om något, samma som 2022. Det går inte tumma på kvalitet i en hög räntevärld. Trots att de flesta bolag går väldigt bra, så något man lär sig, det är väl hur stokastiskt det är med småbolag. Vi har 50 innehav. Ofta känner vi lite extra tillit till något enstaka bolag i början av året. Och vid slutet av året inser vi att världen är ibland som ett flipperspel. Så trots att vi har bolag som vi älskar mer så är det väl tacksamt att ha en portfölj med 50 bolag.
De tillsammans tenderar att prestera bättre än något enskilt ibland. Så att den spridningen är väldigt tacksam. Och någonstans, det var inte något lärt oss 2023. Ja, det är kassaflöde och organisk tillväxt ljuger inte. Att lägga mycket tid på det i sin investeringsanalys. Nej, men också solidifierat att det här känslan och vetskapen om att är man i en position där man behöver pengar idag, så är man i en väldigt dålig position. Och som Kalle sa jag inledningsvis, att bolag som tvingas till emissioner och göra företrädesemissioner kommer att liksom, nästan ofelbart att hamna i någon slags dödsspiral neråt. Så där vi har varit väldigt, väldigt återhållsamma med den typen av bolag, och att ens delta i de bolag där vi har investeringar i den typen av transaktioner. Någon som undrar här om Nvidia. Nvidia är ett innehav i World Tech. Vi köpte in Nvidia, jag tror att det var i januari. Vi satt till i januari och la väldigt mycket tid på generativ AI. Vi har ökat till Microsoft och vi har köpt in Nvidia. Det var 2 av de mest konkreta förändringar vi gjorde. Tills dags datum så har Nvidia gått väldigt starkt. Vi brukar inte gilla halvledare och vi brukar inte gilla hårdvara. Och vi tycker fortfarande, jämfört med ett Intel som trots att de varit störst i världen aldrig riktigt har lyckats så väl, så var Nvidia enda bolag vi hittade som hade liksom en direkt vinnande effekt på en väldigt stor teknikrevolution. Det vi tycker är jobbigt med Nvidia är värderingen. Extrapolerar man den tillväxt de har nu så kan man se att de växer in i sin värdering. Men vi har valt att ha ett lite mindre innehav. Så det är lite drygt 2% av World Tech. Men med nuvarande värdering så hade vi inte vågat ta 5 eller 6. Så att... Någonstans på det temat så hade vi det vi kallade vårt fattigmans Nvidia var ju Xilinx. Som vi faktiskt blev uppköpt av AMD. Och gav dem en starkare position i några av de segment som Nvidia har. Och det är ju en runner-up. Jag säger så här, AMD är intressant i sig. Det är inte ett innehav idag, men det är någonting som man kan fundera på över tid. Så ja, AMD hade säkert kunnat platsa i något läge, men just nu är det inte på listan. Tankar kring underliggande marknad för Chemometec. Ja, den är intressant. De har också en ny vd från augusti, och en ny vd kommer ju aldrig att ge en aggressiv guidance. Det finns också en bolagskultur. Alltså Danmark, där guidar man för nästa år. Det är standard där. Men Chemometec som bolag har alltid så att säga, inlett med en ganska låg guidance och så successivt guidat upp allt eftersom som verksamheten har utvecklats över året. Jag ska säga att om man tar midpoint på deras guidance för 23-24 årsslut i juni, så tittar man på consumables kommer att växa, service kommer att växa, de har nya hårdvaruprodukter, alltså nya instrument på väg ut. De höjer priser någonstans, säg kring 5% i alla ledder. Och då implicerar så midpunkten i deras guidance implicerar att instrumenten ska falla med över 30% i volym. Och någonstans så föll de då med hälften under förra året. Och ingen vet ju om vad som händer i den här världen, men de har inte bara venture-finansierade kunder. De är även stora bolag som kunder som fortsätter att leta aktivt efter nya biologiska mediciner. Så någonstans så tror jag i alla fall att guidningen kommer att visa sig fortsatt ganska modest. Hur ser ni på likviditetsbristen i marknaden? Det gör ändå att vi ser att det finns likviditetsbrist. Och det gör oss väldigt försiktiga till microcap. Vi har ett fåtal innehav och vi har behållit dem som vi tycker går bäst i segmentet microcap. Men det gör att vi blir väldigt försiktiga. Det blir lite som efter covid. Då valde vi att vara ganska försiktiga generaler och inte dag 1 slänga oss på medicinteknikbolagen, för det var svårt att sälja på sjukhus. Utan vi väntade hellre 6-9 månader, sen lite gradvis började öka upp vår hälsoposition till en slags normal. Och så känner vi fortfarande i microcap.
När vi hittade Evolution, när vi hittade många av de finaste bolagen, Surgical Science, så var det microcap. Det bästa kommer underifrån, men man får inte så mycket betalt för att vara inne tidigt i nuvarande börsklimat. Så definitivt så tvingas man ha lite mer is i magen. Vi har till exempel träffat 2-3 bolag i år som vill till börs. Där vi har suttit och känt bara, wow, fantastisk produkt, fantastisk affärsmodell. De tjänar massor med pengar, men de kanske inte omsätter så mycket. Och då känns det nästan lite tråkigt att vara lite för konservativ och säga, i detta marknadsläge så hellre väntar vi 1 eller 2 år. Men någon gång kommer den pendeln att vända, och då gäller det också att våga vara nyfiken och våga titta på de mindre bolagen. För det kommer vara väldigt många andra investerare som inte gör det. Och allt annat lika då, så borde möjligheten att hitta små, snabbväxande bolag att öka. Så att vi tänker mycket på likviditet och det påverkar oss i det vi gör i dagsläget. På det temat just kring börsintroduktioner och IPOs, det är någonting som jag tycker det är intressant att leta efter tecken på att den marknaden bör bli lite hälsosammare. För någonstans där går det också en kanske ännu mer accentuerad cykel att det börjar med väldigt heta IPOs. Många av dem går väldigt bra för förväntningarna är ganska låga och går att överträffa. Sen kommer man in då i en tung period där det kommer allt fler IPOs och så småningom går de allt sämre och sämre tills det bara är citroner då. Och sen kommer det en tunn period där det inte händer någonting. Och det är där vi är just nu. Så någonstans så skulle det vara väldigt intressant att se några, inte bara en, men några börsintroduktioner som blir riktigt, riktigt lyckade. Och föder en aptit på att gå till börs. För alltså bra bolag kan gå till börs nästan oavsett klimat. Det såg vi till exempel i Lime i Q4 2018 när det var stor panik på marknaden. Så någonstans skulle det vara väldigt, väldigt trevligt att se att något bolag men som är av hög kvalitet trotsade den marknaden som vi ser. Jag kommer fråga om ARM och det är ett bra exempel. Det var ju väldigt hypat och skulle kunna ha blivit någonting som kunde bli en så kallad bellwether eller någonting som kunde visa vägen även för andra bolag. Men jag tycker det blev lite västgötaklimax kring den börsintroduktionen. Ska man säga något om ARM så vi gillar att testa produkter själva som vi investerar i. Ibland är det globala bolag som är techjättar. Det är svårt för oss att testa något som ingen annan har testat. Det kan vi ändå konstatera att vårt techteam ändå har sett att det verkar vara ändå hyfsat många bolag som byter lite från ARM-processorer nu sista tiden. Och väljer de alternativ som är open source. Och inte minst då gick ju faktiskt Nordic Semiconductor ut här nu i sin Q3-rapport och sa specifikt att de hade skapat en koalition med 5 andra ändå ganska välkända techbolag för att hitta bättre alternativ till ARM-processorerna. Så att någonstans man ska försöka kavla upp ärmarna så mycket man kan i de här bolagen, och den här diskussionen kring open source, den var relevant i till exempel ett IAR, där vi har aktieägare för ett par år sedan. Och den diskussionen är väldigt relevant i ARM också i dagsläget. Så att se liksom den risken, det tycker jag ändå det går ändå att försöka skaffa sig en uppfattning, och många bolag försöker verkligen att undvika dem. Sen så tycker jag, kan man ställa sig frågan om vi dabbar på jobbet. Vi gör inte det, men vi vet en person som gör det. Och det tog vi Tim Sweeney, som är vd på Epic Games. Jag tycker ändå att det är en lite kul datapunkt. Och här i helgen, i söndags, så Fortnite hade 44,7 miljoner DAO. Man släppte säsong 1 av Fortnite än en gång. Och såg det högsta spelarantalet på en dag någonsin i Fortnites historia. Paradox brukar säga att det tar 7 år för att en titel att nå full mognad. Fortnite har funnits i ett antal år nu. Vi kan ställa oss frågan, spelar man mer eller mindre efter covid? Ja, år 1 så fick börsbolagen tufft med tuffa jämförelsetal. Men vi ser ändå att spelandet fortsätter att växa. Så ja, Epic Games är en sån här IPO som man ändå vill hålla koll på. Fortnite går bra. Det är väl största risken att man kanske är lite för koncentrerad till en titel. Unreal Engine är väldigt, väldigt poppis och fortsätter att växa som verktyg.
Nu har inte vi full insyn i Epics siffror, men det folk säger i industrin är att trots att Unreal är så dominant så har de lite svårt att tjäna pengar på Unreal Engine. Och om det är fallet så kommer nog i princip all vinst från ett Fortnite. Och det är väl kanske lite läskigt då. Men deras butik tjänar väl inte jättemycket pengar heller? Nej, de börjar komma igång, men det är ändå svårt. Så, men jag tycker ändå Fortnite 44,7 miljoner är något som man ska ta med sig när man kollar på ett Embracer eller ett Paradox eller ett Take-Two Interactive, är att spelandet fortsätter faktiskt att växa i väldigt hälsosam takt. Det har varit lite svårare har varit mobilspel. Embracer och Take-Two Interactive har mobilspelsdivisioner. Vi valde faktiskt att sälja våra aktier i Stillfront i år och omallokera till andra innehav. Vi tycker att den sektorn, det går så mycket pengar hela tiden till att få in nya användare. Konsol PC känns som en affärsmodell där man kan få lite bättre fritt kassaflöde. Så att någonstans så har vi valt en än mer försiktig väg i mobilspel. Med det sagt så är ju mobilspelsmarknaden ser ut att lite grann ha bottnat. Det får vi väl se här kommer en fråga om Embracers rapport. Jag vet inte om vi ska våga oss på någon gissning där, och det kanske inte är lämpligt heller. Men det är väl en sån datapunkt i deras rapport och se hur mobilspelen går. Inte minst Crazy Labs, som är ett annat israeliskt bolag som är en del av ett innehav i portföljen. Någonstans så blir fokus även där. Det är ju en del av den här bolagen i investeringsfas. Så att det går väl att tänka sig att även där fokus är på kassaflöde och sen kanske tillväxt någonstans, och det vore väl inte otroligt att det blir en stor reaktion på rapporten, antingen upp eller ner, skulle jag vilja säga. Embracer då, kommande rapport, omstruktureringsprogram. Ja, det var det jag menar. Ja. Nej, men jag ska vilja tillägga då. Ja. Det är inget lätt bolag att ha en uppfattning om. Det ska jag inte glömma. Och om man ska säga något utöver det Erik sa, så tycker jag ändå vi har börjat få lite bevis för att de har verkligen försökt ta tag i de här frågorna som vi har pratat om. Kostkattning och så vidare. Men vid slutet av dagen, seeing is believing. Det är kanske inget bolag som man ökar upp i innan man faktiskt har åstadkommit det vi hoppas på. Så att vi får lite försiktig general, och utifrån det de lyckas prestera, då får man ändra sin tilltro uppåt eller neråt på framtiden. Och det gäller väl egentligen alla de här bolagen som i dagsläget inte är fria kassaflödesmaskiner. Fråga från någon om vår syn på svenska kronan och dollar framöver. Det är ytterst relevant, eftersom många av bolagen i Norden har ju mycket i den här sektorerna, har mycket av sina intäkter i dollar. Det blir väldigt relevant, och det är någonting som vi har lite grann tjatat på bolagen, inte minst via månadsbrev och liknande, om att vara snälla och redovisa mer exakt, inte bara dollar eller valutaeffekter på omsättning, utan vad det även betyder på vinst. För det blir så himla tråkigt om dollarn går ner och man plötsligt står där med byxorna nere och då skyller på dollar, att dollarn är svag. Det ser så illa ut. Så någonstans så hoppas vi att bolagen blir ännu mer transparenta, inte bara kring dollareffekter på omsättning, utan även på vinster. Vi är inte valutahandlare, och jag har personligen ingen stark syn på dollarn, annat än att dollarn i sig är en riskindikator. Så någonstans om vi är i någon slags nadir, alltså en yttersta bottenpunkt, eller vad man nu kan kalla det, i riskaptit. Det betyder ju att om det ska förändras till något bättre, då tror jag att dollarn i ett sånt scenario kommer att försvagas. Varför är dollarn stark när sentimentet är dåligt? Jo, USA har säkert sina problem, men man ser dollarn som den minst smutsiga skjortan någonstans, skulle jag säga. Jag tycker bara en sak att lägga till på dollarn också är att om dollarn är då ett bra mått på riskaptit och den stärks, då kanske de här bolagen hade växt lite långsammare kortsiktigt. Men netto så tror jag ändå att TIN Ny Teknik, till skillnad från TIN World Tech, hade blivit en väldigt stor vinnare på kort tid. Ibland så tycker vissa
många investerare på Avanza och Nordnet att de är bara momentuminvesterare. Men något vi lärt oss i år då, det är att även utländska institutioner, tittar man på statistik så har de ju flytt svenska fina mjukvarubolag väldigt rejält. Till exempel ett Fortnox som tidigare år haft enorma nettoköp av utländska investerare. Så att även utlänningar nu, de köper inte svenska småbolag när svenska kronan är på rabatt. De läser om kranbränningar. De tror att det kanske är 50 bränningar per dag här. Vi har haft utlänningar här som har liksom varit förvånade över att vi ens vågat röra oss på Stockholms gator. Så jag tror liksom man får välja mellan att tillväxten ser lite bättre ut och bättre riskaptit. Så netto så skulle en stark dollar nog vara väldigt, väldigt positivt. Framförallt för ny teknik. För World Tech tror jag skulle vara lite mer blandad reaktion om man skulle få gissa. Ja, jag tänkte vi kanske skulle avsluta nu med någon sista fråga. Du får välja. Ja, nej, men efter den här långa björnmarknaden för nordiska småbolag, vilka bolag ökar ni just nu på grund av att värderingen har blivit för låg? Tycker jag det. Men vi kanske, om man ska försöka segmentera portföljen vad i allra lägsta värderingarna, de hittar vi då i de här bolagen vi har beskrivit i investeringsfas. Sektormässigt skulle jag vilja påstå att många av dataspelsbolagen kanske har tagit mycket stryk och har fått väldigt låga värderingar. Någonstans försöker vi göra en mer samlad bedömning bara för att låga värderingar i sig är ingen garanti för att bolagen kommer gå bra framöver. Även om det ger en högre säkerhetsmarginal. Utan det viktigaste är ju hur bolagens vinstutveckling kommer bli framöver. Det är ändå det som en väldigt stark långsiktig magnet för hur kurserna kommer gå. Så lite fluffigt och intetsägande svar kanske, men vi försöker göra en samlad bedömning och fokusera på våra investeringar till kassaflödesmaskinerna, de bevisade bolagen där vi kan få dem till rimliga värderingar. Snarare än att bottenfiska i kanske bolagen som har en mycket volatil utveckling. Med det sagt så tänkte vi faktiskt tacka för oss ikväll. Tacka för alla frågor, tacka för alla som har tittat. Men som avslutning så hade vi ändå tänkt berätta lite om våran årsstämma. Yes. Som kommer ske i mitten på januari. 16 januari. 16 januari. Och då har vi ändå en gäst som vi ser lite extra fram emot att träffa fysiskt. Och det är inte mindre än Martin Karlesund som är vd på Evolution. Det blir hans enda fysiska presentation i Sverige det här året, eller nästa år. Nästa år, ja. Nästa år. Det är väldigt många av våra investerare som gillar Evolution och har följt bolaget länge. Och vi hoppas verkligen att Martins presentation, vi kommer försöka på ett lite mer personligt plan fråga kring hans drivkrafter, om han fortfarande är hungrig trots sitt stora ägande i bolaget, och vad han tror om framtiden. Så vi tycker att det är ett bolag som ändå alltid är lite extra kul och spännande när vi träffar dem, och hoppas kunna förmedla den känslan på vår årsstämma. Så för alla där som gillar Evo, så hoppas verkligen att ni vill komma fysiskt och träffa vdn där, och att det ska bli en riktigt spännande kväll för alla aktieintresserade. Vi har ju alltid 2 bolagsgäster. Får jag avslöja även nummer 2, eller ska vi hålla det hemligt? Ja, ibland så brukar gästerna hoppa av också, så vi måste byta. Ja. Men vi avslöjar nummer 2. Och det är då Hannes på Fractal Gaming. En annan, en riktig storägare och entreprenör och grundare för verksamheten. Och för Fractal går det ju faktiskt riktigt, riktigt bra nu. Så det ska bli väldigt, väldigt kul att ha en liknande konversation med honom som vi har med Martin. Ja, men har man tittat i år så är ändå Fractal nog bästa microcapet. Ja. I omsättning, marginal och hur man kan lyckas vända en tuff situation. Så att trägen vinner. Ja, med det. Tack för ikväll, och hoppas att vi syns på våran fysiska AGM då, 16 januari. Ha det bra!